Okej, jag hörde precis någonting uppe på vinden. Och jag ska kolla nu om det är någonting där. Det kanske kan vara en råtta eller ett spöke eller kanske något värre. Men i varje fall ska jag se. Så jag ska snart upp på vinden. Okej, nu är jag uppe på vinden. Jag ska kolla runt lite och se om jag ser någonting då, som vi hörde. Gud. Nej, det var ingenting här. Ingenting. Jag ska gå in och kolla lite, se på vinden. Följ efter lite. Se om jag ser någonting. Oj. Vad var det där? Vad var det där? Kolla, jag såg någonting. Det var bara en pall. Jag blev lite rädd där. Så bara kolla säkert. Det var bara en pall som stod upp och ner. Jag blev rädd där. Jag pallar inte alltså. Ska vi se. Jag går lite längre in i vinden och se om vi ser någonting. Alltså den där pallen alltså. Jag vågar inte gå in. Är någonting bakom mig? Nej, det var det inte. Är det framför mig? Nej, det var det inte. Tyvärr. Jag ska gå in och kolla i vinden. Se om det är någonting där. Det finns en till vind här inne. Så jag går och kollar där. Jag tror det var här inne jag hörde ljudet. Jag är inne i andra vinden nu. Och jag har en massa ljud. Det knakar lite överallt. Det är nog ingenting speciellt dock. Jag ska kolla lite runt i vinden. Här var det bara madrasser. Här var det ingenting speciellt. Vad var det? Vad var det? Vad var det? Jag ska kolla. Jag vågar mig fram. Jag skakar. Vad var det? Åh gud vad tur. Det var bara en riskokare från Obo och Norge. Vad tur. Jag tror jag hörde någonting där bak. Det är nog där inne. Det jag hörde. Vad är det för någonting? Vad är det? Jag ser inte. Fan. Nej, jag vågar mig inte gå in. Och den är så låter jag det vara. Så, på första vinden så såg jag en pall, en upp- och nervänd pall. Och på andra vinden så hörde jag ljud. Och till sist jag såg någonting som rörde sig. Jag ska snart sammanfatta allting. Men jag ska bara bli klar på toaletten först. Så här ser det ut på toaletten. Ja. Så här är det. Jag var först på den här vinden. Kollade allting. Jag vågade inte riktigt gå in, men så här var det. Här såg jag palmen. Det var första vinden jag var på. Sen så gick jag till andra vinden. Den här vinden. Och kollade efter saker. Ingenting där. Ingenting där. Men det finns en vind kvar. Ovanför vinden. Här är ovanför vinden. Jag ska försöka bryta upp den. Och se om det var där uppe det rörde sig. Jag ska ställa mig på den här saken här bara. Nej. Det var nog ingenting där.